Hej hej och välkomna till Grounded. Jajamän, vi är Grounded. Vi är små pluppar på en stor yta. Och vi har hittat en Black Ox här. Yes. Så vi ska försöka ta oss an med våra saltpilar. Ja, precis. Wah! Där ja! Åh gud, det tog ganska mycket liv. Det låter lite töntigt med saltpilar, men det är där den inte tycker om. Ja. Försöker skjuta allt jag kan på det här. Magen var ett bra ställe tydligen. Ja, jag försöker bara skjuta på magen för att inte slösa till det här, tänker jag. Mm. Oh! Nice. Huvudet. Skjuter ni i röven medan den är vänd mot dig? Ja, exakt. Det hade jag hoppats på att du skulle kunna göra. Jag undrar om vi kan ta upp pilen och det är fortfarande salt på dem. Ja, för fan, det kan du göra. Det är bra när den skjuter iväg sådana där på dig, för att då vänder den arslet mot mig. Ja, just det. Vad lätt det var att träffa då. Ja. Jag hoppar upp på bladen här. Här märker man ju ändå hur bra det här var. Ja. Fan, kan jag... Ja, precis. Det är inte lika mycket i huvudet, nej, för att den har armor där. Ja. Bra, bra, bra. Den ska attackera dig. Så ja, i röven. Fan, nu, vi kan döda den här nu. Det kan vi. Åh, jävlar. Och sen förhoppningsvis så kan vi söka efter den. Precis. Aj, aj. En till. Ta den. Eller, jag tar den. Ja, där. Nice! Nu ser jag här. Fick vi Black... Vänta nu. Fick jag för någonting? Fick Black Ox Part och Tough Gunk. Fan, var det bara det? Ja, men Black Ox Part är där vi ska ha. Ja, men och Tough Gunk också. Ja, men det känns som att den borde ha en till del som vi ska ha. Vi kan titta. Eller är det bara in i Croft. Black... Så som inte missar några pilar här. Helm. Horn ska vi ha. Horn. Black Ox Horn och Black Ox Part. Ja, det fick jag inga. Precis, det är ju random om man får. Ja, exakt. Så... Men frågan om vi kan leta efter den. Har vi någon... Ja, vi har en station om vi fortsätter norrut här. Ja, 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 för fan. Då kan vi googla på den där. Ja, precis. Googla in-game. Ja. Hörde du, jävla larva. Så jävla larvig. Här var en roly-poly också, men det tror jag inte vi behöver. Inte just nu. Här har vi en till! Här har vi en till! Rätt i röven! Det är en spindel in under där också. Där vill vi inte gå in. Nej, där vill vi inte vara. Black Ox! Jävla svin. Fan, det tar lite på stammen när man skjuter med den här. Ja, jag märker det. Varför då? Det är ju jättedumt. Kanske. Ja, för det här är ju inte en pilbåge. Nej. Jag försöker att träffa i röven på den. Ja, men jag vet inte vem. Den är aggro på mig, tror jag. Ja, jag tror det också. Halva livet kvar nu. Hur står det till med pilar? Jo, det står bra till här. Ja, nu är spindeln på dig. Ja, fan också. Jag vill inte gå. Vill inte gå för nära spindeln. Nej. Den verkar fastnat där nere, så jag skjuter på den så länge som den står där. Ja, nej, men gör det. Åh, oh, jävlar! Vilken stor jävla insekt som kommer nu! Vad fan var det där för stor grön? Det var den största jävla insekten jag sett i hela spelet. Green Shield Bug. Det var det äckligaste jag sett i hela mitt liv. Är det en superstink bug? Vad fan, vad äcklig Weakness, den var! Weakness, stabbing, fresh. Den är på dig nu. Den är på dig nu. Åh, nej, åh, nej, åh, nej, åh, nej, nej. Åh, den är jättefet! Ja, den där var Gigantus Erectus. Ja. Jaha, den fastnar i spindeln. Äter Black Oxen. Åh, nice! Kan vi få den där också att fastna i spindeln, äter? Jag hoppas det. Jag hoppas verkligen det. Jag håller på och försöker överleva en Fire Ant här också. Jag fick Black Oxen, men jag fick ingen sån från den heller som vi skulle ha. Nej, ingen huvud. Nej, sån där... Ja, vad fan är det hette? Horn. Åh, nu slåss den spindel och den där! Nice! Fan, vilken cool fight! Vi låter dem slåss. För nu sitter den fast, den där. Där, gud vad bruttgas det var här. Ja, jag tänker att det är bra med pilar mot den där också. Ja, det lär det väl vara. Jag har bara 14 kvar. Har du sådana andra pilar? Salt och feather arrow. Ja, man får feather arrow, ja. Ja.
Men vi kan skjuta med splinter arrow. Ja, det kan vi. Gud vad HP den hade. Ja. Ska vi skjuta den eller ska vi? Alltså jag vill döda den. Ja, vi gör det. Den ändå sitter stilla här. Vi skjuter på den. Jag tror att den eventuellt sitter fast. Fan, vad andra djur det var på mig här då. Ja, jag står i glipan här. Du kan komma hit om du vill. Ja. Jag ska bara döda alla djur här. Ja. Jag skjuter med... Gud, vad djur. Med saltpilar på den här. Jag vet inte ifall det gör någon nytta. Nej, det tror jag inte. Nej, spicy är det på den. Men den har halva livet kvar nu. Ja, det har alldeles så mycket andra djur på mig. Mm. Att göra någonting. Been there, done that. De här t-shirt. Firework antsen sköt nog jävla gegga på mig. Jo, det gör det. De är såna. Daj! Oh! Äckel! Det är konstigt att vi ser ett djur för första gången nu. Fan, den där måste ha varit jävligt rare då. Ja, precis. Så in i helskott då. Jag skjuter den i huvudet. Green shield bug. Är det något man har sköld av eller? Ja, står det. Resistance aj, spicy aj, aj. Bara. Stabbing och fresh. Precis, kom in här så. Den har jättelite liv kvar nu. Jag har en kompisgäng med mig. Jävlar! Ja, det var alldeles så mycket djur där borta. Vi tar dem här först. Ja. Aj. Jag kommer att hjälpa på den där. För den där verkar sitta fast där så länge, så det är asbra. Ja. För de här spinnernäten fan var ju trevliga. Det är så jobbigt att slå det en gång så far man iväg och sen precis när man ställer sig upp då får man en smäll till. Ja. Jag vet. Så jävla störande. Dang, dang. Daj! Vilket fighting-avsnitt det här blev. Ja, det är bara fights. Ja. Jag måste titta så att den inte blir dispånad. Den är död! Va? Spindeln dödar den. What? Tror jag. Den ser död ut. Jo. Green shield part. Fy fan vad bra. Super stinksack! Vi går och forskar. Ja, den är ju här uppe någonstans. Super stinksack. Det är du där. Låter jävligt likt mig. Så där har jag markerat. Ja. On my way. Här har vi en kotte. De skulle man ju ha någon tier 3 till, tror jag. Oh. Ja, hammare. Cool. Okej. Okay. Och vi har två. Ja. Ja. Här har vi ju en sån sten också tror jag som vi inte får ta. Ja, gemensam Supreme Marble var det. Ja. Och vi har lite tick. Nej, skorbagge. Vi har lite till tre grejer här i alla fall som vi kan ta med hammare sen när vi har fått den. Fan, det är, spelet är så långt! Ja, det finns så mycket som helst. Det är ju oförskämt långt. Ja, så är det. Ja, nu ska vi se. Här är Black Ox. Ja, Black Ox part. Ja. Där fick vi Repair Glue. Aha, det ska man kunna laga allt med om jag inte fattar fel. Nu gör jag en softie så här allting på mig. Black Ox Crossbow. Ohohoho, den du! Det låter coolt. Green Shield Bug Part blir nu. Den står bara uncommon på faktiskt. Det enda man gör i det här området är att slåss mot alla jävla insekter i hela världen. Ja, här har vi Super Stink Sack. Den är rare. Nu ska jag se om vi låser upp något coolt. Super Gas Arrow. Det var inte så coolt. Det är där de kallar mig. Ja, det är den där... Det är han Arrow, fast en jättegasig. Han har ätit jättemycket tacos och chimichangas. Ja, vi låste upp geting armor. Okej. Okay. För vi kom upp i så pass hög tier på research som brain power. Brain fart. Ja. Så då låste vi upp den. Det är så man låser upp vissa grejer. Du måste komma upp i... Du måste researcha tillräckligt mycket saker för att få så hög level där som möjligt. Jag har lite för mig nu. Med 2-3 myggor. Ja, det kanske inte låter så mycket, men de är stora. Det är inte getingar i alla fall här, för de är ju här någonstans också. Jag vet, men de här är så jävla jobbiga. Jag hatar ljudet på dem.
Så, äntligen. Åh, var den som ramlar ner här också, där. Och då kommer nästa insekt, ja, såklart. För någonstans här är det ju getingbo, det vet jag. Ja, ah, just det. Men jag har fortfarande ingen sån... Du måste ha huvud. Ja, precis. Här, fan, här ser jag... Science! Kan du ta bort din plupp? Ja. Kan du kolla om du kan scanna efter Black Ox? Yes, se ifall du går. Om det går, kolla ifall du kan scanna efter den där superstinkbug. Bara ifall det funkar. Yes, queen. Ifall vi behöver sådana någon gång. Ska vi se, sting. Vi tar Black Ox. Ja, jajamän, Black Ox part. Det gick det, ja. Scannat nu och vi har en där. Ganska nära. Den var väldigt nära, ja. Så vi satsar väl på den. Eller ska vi gå hem och göra mer pilar kanske? Jag har 17 salt. 17 salt, ja. Fan, vi behöver ju inte ha salt. Det var ju den bästa mot dem, men vi behöver ju inte ha det. Nej, så länge vi skjuter på magen så tror jag vi kan. Åh, det här, oh jävlar. Skjuta med vad som helst. Jag kommer. Plus ticks. Ah, ska vi försöka locka i världen då? Det får vi fan göra. För ticksen är, de är ju skitjobbiga. Skitstarka och asjobbiga. Ja. Där, jag tror inte det kommer någonstans där, så jag kan skjuta den. Jaha. Åh gud vad ticks jag har efter mig. Ja, jag står nedanför här. Om du kommer där jag står så kan vi bara peppa. För då har man huvudhöjd här. Kanske till och med kan stå lite längre ner och skjuta i magen. Titta! Fy fan vad bra! Jag kan skjuta en... Ja, nu lockar du den till dig. Aggrar den dig, så den kommer ner till mig. Jag trodde den satt fast. Ja, när den stod där och försökte hoppa ner stod den fast. Aha, I see. Mm. Det var på det viset var inte spindelnät inte. Nej. Fan, det var sjukt effektivt ändå med spindelnät. Jaha, borde locka hit en spindel. Ja, precis. Jag vet inte om spindeln sätter ut spindelnät eller om de spånar. Jag försöker locka upp den här igen i alla fall, så den står här uppe. Ja. Där sitter den fast, va? Det är jag. Den får gärna aggra mig här, så skjuter i magen. Sköt med fel pil, så. Jag skjuter alltid med fel pil. Jaha. Jag vill bara skjuta upp dem jag har, tror jag. Jag kan se. Salt där, var 3 stycken bara. Jaha. Där är bara peppra. Ja. Kom igen och ge oss ett huvud! Ja, det hade ju varit trevligt. För vi lär ju behöva ha mer än ett huvud tyvärr. Ja. Gissar jag. Ja, vi kan ju kopiera hammaren. Ja, det precis. Det skulle vara om det går att kopiera den. För vissa saker har jag sett att det inte går. Ja. Nu! Nej, en till. Där är du den jäveln. Nu då! Nej. Okay. Bara part. Ja. Bonaparte. Tittar vi igen då. Vad hade vi forskningsstationen? Där uppe. Det fan ska man... Har vi sån jävla otur? Ja, det har vi. Det här är bara tur. Ja, precis. Men fan, jag tycker att... jag tänker om det är en annan typ av Black Ox vi ska ta. Typ som så här med myren, att det måste vara en soldier. Ja, nej jag fattar. Nej, jag tror det bara är random. Ja, då är det bara vi som har dålig tur. Ja. Vi har en till... sluta. Söka. Black Ox part. Där R. R? En liten R. Varsågod, nu finns det en waypoint. Där, ja det var inte så långt. Nej. I'm out of here. Ja, vi springer. Fan, det är farligt ställe. Det här är nog det farligaste stället, tror jag. Ja, man får aldrig vara i fred här. Nej, aldrig någonsin. Här är en donut, kan jag ta den? Det är inte att det är så här jättefarliga fiender, men det är tusentals och de kommer när man slåss mot andra grejer. Ja, mot de superfarliga. Ja. Jag högg upp en munk här. Fick du myror på dig? Ja.
Fan vad smutt. Det är riktigt här. Det var, fan, här är ju bikupa. Ja. Nej, inte bikupa. Getingbo menar jag. Aj, fan! Ramla du, ner, jävlar. Du, är ett jättehål här. Det är väl myrbo? Nej, det här är mycket större. Kommer. Och det är någonting bara längst ner. Ska bara inte dö här. Gud vad det pipop, pipop, pipop hela tiden. Jag blir tokig. Det var min sista blodsäck. Ja, härligt. Det här är ett jättehål ner. Det är ett bipop, bipop, superhål. Ja. Åh, jävlar. Jessikens, vilket hål. Ja, det är precis. Jag vill ner. Jag ser science längst ner. Ska vi hoppa rätt ner bara? Ja. Ja, då det gör vi. Det där, ja. Vi kör. Det var en tand. All right. Den tar vi. Jag tar sciencen här då. Ja. Vad fan, det stod någonting. Jag hann inte läsa. Wii U. Wii U. Det stod. Fan, försvinn texten. Så jag kan läsa vad det står. Det är ett område bara. Yogi's Wallhead. Ja, det är Wonder. Med en liten scab. Åh. Oh. Svullen. Ja. Vad är det här för någonting? Satan. Fire Soldier Ant. Ja, den här är riktigt dryga. Har vi myraktivering på den här? Det vet inte jag ifall du har, men har jag det? Nu har jag det. Jag tror att det är gött att ha den igång här. För det kan komma fler. Och det var rätt mycket myra i det här området. Ja. Ja, nu discoverar du den där mandible på den här. Ja, okej. Vi har nog inte döda soldier. Nej, så är det noga. Ha. Var den till sten? Inventory. Precis, den kan jag söka på. Unanalyzed. Då var det nog så, ja. Den här kan jag cool. Inte nej, det låg en skab där. Ja, kolla in här då. Ja, för fan, jag är på. Det här är väl den enda vägen ut, antar jag. Oh my god. Oho, vad är det här? Vad är det här? Det här är Supreme Marble. Ja, Sturdy Marble. Det vill vi ha. Det vill vi ha. Absolut vill vi ha det. Vi vill ha allt som är sturdy. Men sturdy whetstone är ju där vi vill ha. Ja. Framförallt. Men jag tror vi vill ha alla såna här som man såna stenar man minar med hammaren. Mm. Precis. Fan, fick vi science av? Jag vet inte. Jo, men det var väl ett uppdrag att mörda eller ta sturdy. Ja, det kanske det var. Quests. Nej. Maybe not. Jag vet inte vad det var. Det lät nice i alla fall. Ja. Där var ju dubbla. Science. Vad fan, det var sämsta parkourhoppet i världshistorien. Oj, sämsta i världshistorien. Ja, jag hoppar inte ens. Så illa var det. Åh, jävlar. Oh. Det är mörkt här, Shofty. Fan, kommer jag dit nu då? Jag Men jag vill ha den där. Ha barnbarn. Barnbarn. Det var små babys fire ants där. Fire. Babys fire. Fire ants. Aha. Nej, skit jag nu. Jag ska prova. Ja, gör det. Jag trodde jag skulle klara det, men jag blev utputtad av en osynlig vägg. Aha. Oh my god. Ja. Åsa, nej! Man slår i huvudet där. Ja, det var hoppet efter den där jag inte klarade. Jag klarade inte ens den där, så jag skiter i det. Nu. Fan, det är så störande att lämna. Ja, jag vet. Men just science är inget viktigt just nu. Nej, jag fick den stora science i alla fall. Ja. Åh, gud, vad myror! Jag vet, jag gick in där nyss och blev jättejädd. Det är väl bara att lubba. Okej. Okay. Sure. Oj, vad är det här? Tuggummi. Här kanske jag kan. Haja! Jag snodde deras donut chunks. Helvete, vad myror det var! Jag springer upp. Ja, här ska vi springa. Fan. Hej då, myrorna! Undrar hur mycket skit det är här nere vi kan hitta. Ja. Alltså, om man inte är jagad. Ja. Undrar om man kan ha deras kroppsdelar som armor och om man inte blir jagad då. Precis. Det här
donut chunk, aha. Jag tar det som heter sturdy cord size, för jag tror man gör det vi behöver med den. Ah, ja. Jag hittar pupa, så det tog jag. Ja, det är bra. Hänger i taket här och var. Pappa hänger och pinkar i taket. Ja, exakt. Fast nu är det pupa som hänger och pinkar i taket. Ja. Åh, jävlar vad det bränder. Nu drar vi. Ja, när de skjuter så där är det farligt. Ja. Springer. Kan de... You discover jungle antill. Jungle antill. Okej, men då har vi ju den markerat i alla fall, så det är nice. Ja. Åh, fy fan, nu måste jag dra. Ja, måste hitta ut bara. Vad roligt att hitta världens största jävla myrbo där, helt random. Ja. Helvete vad de går och hämtar mat. Jag sprang jättefel. Ja, ja, för du är inte ute i alla fall. Nej. Det ser jag. Jag tar mig fan inte, jag försöker bara hitta gång som går uppåt till den. Ja, ja, precis. Oh my god, jag tror jag hittar ut. Yes, åh, skönt. Gött. Fan vad skönt, jag hittar ut vid huvudet där, ja. Ja, ja. Och där uppe du. Nice. Ja, jag gömmer mig uppe på ett grässtrå här. Jag vill gå och forska på... på det här. Just det, på Mandibulen, ner söderut här. Där har du den. Ja. Så gör du min marker. Där, ja. Ja, kommer. Sådär, nu vill jag hem och göra blodsäckar och bara inte dö. Jag gear upp oss lite inför nästa Black Ox fighting session, för vi behöver fler sådana där. Mm, och titta på om vi kan göra sturdy whetstone nu av kvartsen. Mm, jag kommer inte ihåg vi skulle ha det till, men vi skulle ha det till... Skulle vi ha det till hammaren eller? Hammaren kan det vara, ja. Fire ant klubba. Ja. Och arm guards. Var det tier 3 på den då, antar jag? Det är tier 3. Fire ant är tier 3. Ja, just det. Men det är inte där vi ska ha. Det är Black Ox. Jag ska titta på den här. Men Black ant kläderna kan ju vara bra om man ska ner. Eller Fire ant. Om man ska ner i Fire ant grotten. Ja, det är precis. För om vi ska kunna kolla in området. Det här Fire Ant området för det vore ju kul att kika in där, då kanske vi, eller då, jag antar att vi kan ha en full sån här armor och sen låter dem vara. Ja, jag tror det också. Så funkar det med röda myrorna i alla fall, så jag antar att det funkar som med alla myror. Röva myrorna! Röven! Det var allt för dem, tack för att ni har tittat. Vi hörs imorgon. Hej, hej! Röven!